Vi har tidigare fått en överblick över hur våra applikationer ska struktureras när det kommer till de här allmänna sakerna som vi finner i våra projekt som Gitignore och sådär. Men nu börjar det ju bli lite dags att dyka ner i detaljerna kopplat kanske lite mer till Express och hur vi ska liksom strukturera vår kod. Så vi kommer väl misstänka befinna oss ganska mycket i source-katalogen här under det här tillfället. Jag skulle också ge en rekommendation här tycker jag, om ni inte har gjort det hittills. Så den här Express-applikationen, den här exempelapplikationen som vi visar, den finns ju att gå in på eller ladda ner här bredvid. Så det kan vara en ganska smart grej att, tror jag, att ha den här uppe i en editor och liksom följa med lite i koden, så lär man sig lite lättare hitta det. Ha Mats, details står det här. Blir det mycket detaljer? Det blir ju lite detaljer onekligen, men de detaljerna som det är liksom inte någonting som är unikt just för den här exempelapplikation, utan de här detaljerna, det är några detaljer som återkommer i alla webbapplikationer som vi kommer att skriva under kursen och för all del även efter kursen kanske, när vi ska jobba med Node och Express. Så oavsett hur litet projekt det vi jobbar med eller hur stort projekt det är vi jobbar med, oavsett om vi jobbar med en webbapplikation eller en webbtjänst, så kommer det att finnas saker och ting som vi kommer att gå igenom då, som är gemensamt för allt det där. Mm. Och vad börjar vi? Applikationen, vad börjar vi egentligen med när det gäller den där då? Ja, en liten rekapitulering, så var det ju den här exempelapplikationen som bara innehöll egentligen ett textfält där man skrev in sitt namn och sen kunde man klicka på sänd och tillbaka fick man i en och samma vy här nu då, ett meddelande. Det som vi hittills har tittat på, det är själva grundläggande strukturen egentligen, och det vi ska gräva ner oss i lite mer nu, det är ju hur sak och ting egentligen fungerar just på serversidan här nu, och då skulle vi titta lite närmare på routes, vi ska titta lite närmare på controllers och views då, vyer. Det som vi inte tar upp här, det är models, vi tar inte upp databaser, men det är ingenting som kommer att påverka strukturen över egentligen hur routes, controllers och views arbetar och samarbetar tillsammans. Utan det är ju den här katalogstrukturen vi ska borra oss ner i. Vi ska inte prata om public, vi ska inte prata om några filer egentligen som finns i roten här. Utan vi ska prata om det som finns i source-katalogen. Men något som vi kommer att prata om, och det är något vi kommer att använda oss av information i, det är just den här .env-filen. Och den är ju lite speciell som vi var inne på här. I den aspekten att om man hämtar hem det här projektet så existerar inte den här filen. Eftersom Gitignore ser till så att den inte kommer upp på vårt repositorium för det här exemplet. Så då får man helt enkelt byta namn på example.env här till just .env bara också. Ange de sakerna som behöver anges där, som portnummer och vilken rot så att säga som applikationen ska ha. Men diskussionerna runt omkring det där, det får vi väl hänvisa till egentligen till en tidigare inspelning. Ja, precis. Mm. Så, ja. Men vi måste ju i alla fall på något sätt börja här i package.json här, för här är det ju just de här olika delarna som vi hittar, vilka beroenden som applikationen har. Kommer att använda någon paket där för att hantera datum och så vidare. Vi har en speciell vymotor här som vi använder till Express. Själva Express-ramverket är själv ett tillägg till vymotorn här också då, som har att göra med layouts att göra. Och så Morgan också här nu då, som ett enkelt verktyg för att logga saker och ting som kan vara synnerligen intressant när vi börjar att
köra vår applikation och se vad det är för typ av förfrågningar som kommer in till den. Och för att det ska vara smidigt att starta om saker och ting då, så använder vi oss av Nodemon. Precis, jag tänkte man kan ju se det här om jag bara kör den här applikationen, så ser vi just att vi får den här utskriften här då. Det är ju Morgan som gör det, och att den här applikationen ligger och lyssnar. Det är Nodemon i det fallet. Så är det ju. Då har vi förutsättningar lite. Och sen kan man ju då bara fundera på vad startar allting egentligen nu då? Det startar i filen som vi hittar i roten på source-katalogen här, som heter server.js. Server.js kommer att jobba med filerna som finns i routes. Och routes i sin tur hakar på och använder sig av det som finns i controllers-katalogen. Och controllerna i sig, vad gör de då? Ja, de använder sig av det som finns i views-katalogen helt enkelt. Så allting hänger ihop på det ena eller andra sättet här. Men vi ska väl börja då i server.js här nu då. En hel del kod som finns här. Men på vilken nivå behöver man kunna det här då? Ja, man behöver ju inte kunna det här liksom utan till. Utan när jag gör den här typen av applikationen, ja, då tar jag ju en sån här fil som jag har haft i ett tidigare projekt och så utgår jag från den. För här finns det väldigt mycket brödkod, trots att vi använder ett ramverk som innehåller massa brödkod. Det vill säga sån här kod som, ja, oavsett projekt så kommer jag alltid att skriva det här. Ja. Så finns det ju massa konfigurationer här nu då i den här server.js. Och den här körs ju en gång i samband med att man startar applikationen. Och den här då definierar vilka funktioner det är som ska exekveras som är så specifika och unika för min applikation. Men såklart så börjar med ett antal imports här. Och Express behöver vi, behöver där också den här layout-delen som är till våra vymotor. Morgan har vi pratat lite kort om. Den behövs ju också. Och sen så lite saker som finns redan med i Node som path och URL. Och sen så har vi den här knytningen till våra routes också som vi gör på rad 13 där. Och sen så kickar det igång hela allt det här. Men nu är det dags att konfigurera Express då. Och då är det intressant för oss att veta, vi behöver veta sökvägen, den absoluta sökvägen här till katalogen som den här server.js befinner sig i, den filen. Base URL där, den har vi ju diskuterat lite tidigare. Och den är vi ju intresserade av att använda här nu då. Och är inte den satt då, så kommer base URL-konstanten att sättas till ett slash då, som symboliserar helt enkelt roten på webbservern. Och det kan väl vara bra, alltså det här kommer ju att bli något liknande, ja, det blir inte ens HTTPS i det här fallet när vi kör localhost, utan det kommer att bli så här, och det där indikerar att det är här vi utgår ifrån. Men sen skulle det kunna vara som så att vi vill i ett senare tillfälle ha en helt annan applikation, inte den här applikationen, utan någon annan applikation som går liksom kanske under den här URL:en, map app, som är en annan applikation, och i så fall så hade vi behövt fixa till det här så att vi får map app, ja, inte just här då, men vi får sätta det i environment-filen då, så att vi gör en override på den här, bara för att ha den här. Och det kommer kunna bli aktuellt i vissa av uppgifterna i kursen då, att vi kikar på just de bitarna där. Och jag vill trycka på det här igen. Mats, nu försvann jag här lite, så vi kan göra sådär kanske. Ska se. Så, jag vill trycka på det här igen, Mats, här väl, att det här dear name, oj, ska jag behöva lära mig den där utan till? Ska jag behöva lära mig att det finns en file URL path utan till? Ska jag lära mig, hjälp, nej, man ska kunna förstå vad det här gör. När man, och det står ju i kommentaren ovan om inte annat.
Till och med det, ja, precis. Och är man väldigt intresserad, ja, men då kan man väl slå upp, vad gör den här DNAM egentligen som vi hittar här i Node-paketet på något sätt? Kan vi gå in och söka dokumentationen och så vidare? Men det kanske vi kan hoppa i just det här fallet om man inte är väldigt intresserad av att sätta sig in i det här, så kan man göra det. Mm. Ja, när vi väl har tagit reda på de här sakerna som vi är intresserade av att ha tillgång till innan vi överhuvudtaget kör igång vår applikation här då. Okej, vad är det första vi gör därefter? Jo, vi skapar vår applikation helt enkelt, vår Express-applikation. Och när vi väl har skapat den här, då kan vi börja konfigurera upp den här. Som till exempel vi använde, så har vi redan en färdig existerande middleware som sköter loggningen helt enkelt. Och det enda jag behöver göra där egentligen här nu då, det är ju just att använda oss av App Use Logger. Och logger, det är någonting, ett annat namn för Morgan helt enkelt. Precis, och det ser vi ju här uppe i importen då. Och vilken nivå på informationen ska du ha? Ja, okej, det är den nivån på information som vi är intresserade av när vi sitter och utvecklar. Det är därav dev som vi skickar med det som ett argument in till logger. Och i och med att vi inte ska använda den inbyggda vymotorn, template-motorn, som finns i Express, utan vi ska använda oss av EJS, så är vi tvungna att definiera upp en hel del saker. Som vilken katalog de här vyerna finns i, vilken katalog som layout-filerna finns i. Vi ska också definiera att man kan skicka med lite information beträffande skript och stilar och stilmallar och så vidare. Så här konfigurerar vi hela vymotordelen så att säga för vår Express-applikation. Sen kommer vi till lite andra saker här på dag 37 där man anropar URL encoded. Okej, varför ska jag göra det här då? Ja, det är ju bara för att vi vill att det ska vara lätt att få tillgång till det datat som en användare har postat in till vår applikation. Skulle vi inte ha den här instruktionen. Visst, vi skulle kunna få tag i formulärdatat, men det skulle vara väldigt stökigt att göra det. Den här underlättar väldigt mycket för oss att ha den här. Så den helt enkelt ser till så att ett request-objekt får informationen som finns i formuläret. Och vi kan jobba med det här som vi kommer att se lite längre fram här på ett hyfsat enkelt sätt, ja. Så nästa steg var underlättar för oss kort och gott. Ja, och sen underlättar det för oss också det här med statiska filer, för då kan vi peka ut en katalog som innehåller just de statiska filerna. Vi kan ju välja att kalla den precis vad som helst. I vårt fall så har vi valt att kalla den public. Och den kan ju då innehålla saker och ting som till exempel CSS-er, ikoner, JavaScript som ska exekveras ute på klienten eller vad det nu kan vara för någonting. Mm. Och punkten där, det betyder ju helt enkelt att vi utgår ju från server.js som ligger i source, och då behöver vi gå upp ett steg och sen gå in i public, tolkar jag det som. Ja. Och när vi väl har gjort de där sakerna så kommer en liten viktig, intressant middleware. Och middleware, vad är det där för någonting? Jo, ja, det är en funktion som kommer att anropas av ramverket någon gång under hela den här cykeln som det innebär att man från det att applikationen mottar en request ända tills applikationen har färdigställt någon typ av respons som ska gå ut till klienten. Och just den här middlewaren som ser ut på det här sättet nu då, som har då en funktion som har tre stycken parametrar. En parameter för request-objektet, den andra parametern för responsobjektet och sen även next här nu då, som är faktiskt en funktion som man anropar om allting har gått bra hittills då. Och den här i sin tur då exekveras precis innan alla routes. Så oavsett vilken route det är nu som kommer att så att säga triggas då av förfrågan, så kommer det att på responsobjektets
egenskap locals lägga en egenskap som just innehåller base URL:en. Och det här är vårt sätt att ifrån så att säga server.js och den här middlewaren överföra information härifrån till samtliga vyer. Okej, då har vi definierat någonting som ska exekveras då innan alla vyer, innan alla andra routes som inträffar. Och skulle vi utesluta den där nexten som finns på rad 47, då skulle den aldrig komma vidare härifrån. Och vad ska den komma vidare? Jo, till de routesen som vi har registrerat helt enkelt, som sker då på rad 51 där. Vi ska lova att återkomma till den där. Utan vi fortsätter här med felhanteringen då. För det är också en liten speciell middleware. Och den här ska ligga i slutet för att inte säga att den ska ligga allra sist. Och skillnaden med den här och andra middlewares är att den har fyra parametrar. Och där den första parametern är en referens till det error-objekt som eventuellt finns medskickat. Och i det här fallet så har man ju väldigt enkel felhantering. Och det enda som sker här är att det är på serverns konsol så presenteras det själva felet som har inträffats. I övrigt så skickas det över till klienten en statuskod som är satt i felmeddelandet. Eller om den inte är satt så skickas det över 500. Och 500 betyder helt enkelt att nu har det blivit något fel på servern. Därav om vi tittar på meddelandet där som blir internal server error. Om man inte nu det här error-objektet har ett meddelande knutet till sig allaredan. Vilket ofta har ju. Och det här är ju ingen bra felhantering. För jag menar det här med felhantering. Det kan man göra på många sätt som inte är bra. Och det här är inget bra sätt för det här läcker alldeles för mycket information. Men vi nöjer oss med det här tills vidare i alla fall. Ofta så brukar man ju i de här fallen då att man skickar till klienten helt enkelt en statisk sida. En 404-sida, en 500-sida. Men inte så mycket mer information än så. För talar vi om alldeles för mycket här så kommer ju en klient att få reda på aha, det gick fel på grund av det här och det här och det här. Ja, den applikationen arbetar på det här viset. Då kan jag nog attackera den på det här sättet. Så här ska man vara väldigt, väldigt försiktig med vad det är för någonting som man skickar över till klienten. Men det kommer vi till. Det får räcka för den här lilla exempelapplikationen så som det är just för stunden i alla fall. När vi har fixat i ordning allting det här med routesen, vi har fixat i ordning de olika middlewaresen här, då är det ju dags att börja ligga och lyssna på en port då, och det är det som avslutar själva server.js här. Så då börjar vi då med hjälp av applikationen att lyssna på en specifik port, och den porten hittar vi bland environment-variablerna, för den här vill vi inte hårdkoda in, eftersom vi kan på en och samma server dra igång flera olika webbserver kanske som ska, eller webbapplikationer då, som ska ta och ligga och lyssna på olika portar. Och då vill man styra det där. Och det är enklast att göra det genom att man sätter en environment-variabel, en miljövariabel helt enkelt. Så för att saker och ting ska fungera på det viset som vi vill att det ska fungera så måste vi sätta environment-variabeln base URL och vi måste sätta port också. Och efter detta så finns det ju inte, ja, den ligger och lyssnar, och då är det väl den här grejen som du sa sen då att kommer någonting, det är den här som kan ta oss vidare härifrån. Det här är liksom det som startar när vi startar Node-applikationen första gången, så körs det här igenom och sen ligger den och lyssnar och är beredd på att ta emot anrop från webben på i det här fallet port 8080 då. Och när man tittar på hur Express-applikationen skrivs och när det gäller routes i synnerhet då, så kan man ibland hitta då mängder med rader som just presenterar våra routes då, hur de så att säga ser ut och hur de är konstruerade egentligen. Men vi har valt att bryta ut det här bara för att vi vill att det här ska vara skalbart. Det vill säga, det ska fungera lika bra om vi bara har en enda route som om vi har
20 routes som vi har 30 routes. Och det är därför som själva arkitekturen ser ut som den gör på applikationen. Så i vår server.js, där hittar vi bara här där vi mappar helt enkelt alla de routesen som router definierar till routen på vår webbapplikation. Så server.js, den skapar ju alltså vår Express-applikation, och sen så med hjälp av de olika middlewaresen här så konfigurerar vi upp allting. Poängterar återigen, det är ingenting som man behöver kunna utan till, men det är ju bra att förstå vad det är för någonting som händer och sker här. För det här kommer man att behöva ibland att gå in och redigera för att verkligen få den funktionaliteten som man önskar. Men det här är en grundstomme att utgå ifrån, helt enkelt. Om vi ska titta lite närmare på routingen då, för det är ju där vi är nu. Nu ligger den ju och lyssnar här, men vad ska den lyssna på för något? Ja, det är det som våra routes definierar. Så server.js, den lyssnar ju på de routesen som är definierat i routes/route.js. Och vad är det för någonting som route.js gör för någonting då? Jo, den plockar in alla routes som finns i en fil som heter home-router.js. Varför denna konstiga namngivning då? Ja, om man lite erfarenhet ifrån många ramverk, jag vet inte säga alla ramverk i alla fall som jag har kommit i kontakt med, så kallas ofta så att säga routen för home. Därav så har jag valt att kalla den här för home route. Och home routen, vad använder den för någon kontroll? Jo, namngivning. Den använder sig av home-controllen. Sen kommer vi lite längre fram här och ser att de vyerna som home-controllen använder sig av, det är home-vyer det och ingenting annat. Man skulle kunna namnge saker och ting på helt annat sätt. Men vad händer då om vi har 20-30 olika routes här och 30 olika controller som använder 30 olika vyer plus. Har man ingen bra namngivning och följer man inte en bra namngivningsstandard, då kommer man att göra väldigt mycket onödiga fel. Så här gäller det att vara disciplinerad. Så har man inga bättre idéer än det här, så använd den här idén att sköta namngivningen på det här sättet. Ska vi kan väl bara titta lite på det så att vi får se det i den här vyn också då. När vi tittar och bläddrar bland våra filer, då har vi våra routes här. Här har vi home router och router, och då är det alltså router vi börjar med. Det ser vi på namngivningen här. Går in i router och ser home routern här. Och den här, i det här fallet kan man ju då tycka att den här var ju inte mycket till fil, den här router. Vi skulle väl bara kunna skicka det här till home router direkt. Men det handlar ju kort och gott om att framöver så kanske vi vill ha flera olika routes här under. Det här är home, men vi kommer att vilja ha user och vi vill ha andra typer av routes. Då kommer ju de att adderas här så att säga. Så detta är ju ett första enkelt exempel där vi då så småningom skickas till den här home router. Då. Och ska vi djupa lite i vad som händer i home router, eller? Ja, det kan vi väl göra. Och jag misstänker, Johan, att du är lite nyfiken på det här med get och post. Precis. Jaha, du borde vara det kanske. För det här, vi definierar saker och ting. För jag menar, det är två stycken HTTP-verb som vi har att jobba med när vi skriver webbapplikationer. Det enda som en webbläsare kan göra, den kan antingen göra en get-förfrågan eller den kan göra en post-förfrågan. Och så fort som vi hamnar här på rad 16 till exempel, vilket vi gör ju när man tar och efterfrågar den här URL:en till applikationen, routen på applikationen. Då har det då av ramverket skapats ett request-objekt som då innehåller all data som finns runt omkring den requesten som har kommit in.
Vi har en referens till responsobjektet som innehåller det datat som är intressant för att kunna skapa den här HTML:en som vi i ett senare skede då vill rendera över till klienten. Webbläsare så att den i sin tur kan ta och visa upp de olika elementen som vi har skapat här på serversidan. Vilken metod är det då som ska ta och sköta om allting det där? Jo, det är den som heter index i det här fallet. Och till index så skickar vi ju med de här tre argumenten som vi har fått in här. Parametrarna som vi har fått in som vi bara slussar vidare i form av argument. Ju. Mm. Och var någonstans står då? Jo, till en instans ifrån vår home controller. Och är det som så att vi postar in, vi skriver dit ett namn då och så klickar vi på den här send-knappen. Då är det inte en get som kommer att ske utan då blir det en post som sker. Och då kommer ju såklart att det som står på rad 19 här nu då att exekveras. Och då blir det index.post. Då har vi alltså suffixet post här bara för att vi ska kunna göra en skillnad här emellan om det är en get eller om det är en post som har skett. I övrigt är det ingen skillnad på de här. Och den här namngivningen den är rätt så bra kanske att ta fasta på då. För när vi kommer till webbtjänster, då är det ju inte bara get och post som vi har att jobba med längre. Utan då har vi ju även andra verb som put. Och patch ja, vad och delete. Så då kallar vi ju de här i så fall index, delete, index, patch, index, put, index. Ja, vad det nu är för något verb som används i sammanhanget. Mm. Men den här är i princip bara liksom en växel. Så här kommer det in en förfrågan med det här verbet. Okej, då ska det skickas vidare till den här kontrollermetoden. Och ibland så benämns de här metoderna som finns i controller som action method. Så det är inte mycket mer som händer här i den här filen egentligen. Men en ack så viktig roll har den ju. Så den pekar ut vilken kontrollermetod det är som ska ta och exekveras beroende på hur förfrågan ser ut. Sättet att som vi har byggt upp det här på gör ju att det kommer bli väldigt, väldigt enkelt om vi vill göra förändringarna i URL:erna som vi vill att vår applikation kanske vill erbjuda. Som det står nu då i router.js där så står det router.use och sen så ett slash home router. Och det fungerar ju alldeles utmärkt då för då kommer vi åt den här formuläret genom att skriva http://localhost och sen om den nu finns på porten 8080 så avslutar vi det där hela med ett slash. Då kommer vi till den här controller.index-metoden helt enkelt. Men skulle vi göra som så att vi istället för router.use slash där skriver dit slash home istället till exempel. Ja då kommer vi åt den genom att vi skriver avslutar vår URL med slash home istället. Men vi behöver inte ändra på någonting överhuvudtaget i den här homerouter.js-filen. Utan det enda vi behöver ändra på det är det som står i router.js. Så det blir väldigt enkelt att ändra om så att säga URL. Just det. URL:erna, hur de ska se ut för klienten om man följer det här upplägget. Då är det väl dags att kika lite närmare på den här home-controllen då. Återigen så är det en klass som vi har kapslat in allting i. Och alla de här kontrollmetoderna de har alltid tre parametrar. De har det här request-objektet, det finns response-objektet och det finns den här funktionen next som har en viss betydelse, minst sagt. Men allra enklast är ju den här första som vi kan springa på här nu. Den första metoden här nu som heter index. Och den anropas ju i samband med att det sker en get här. Och det är ju inte så mycket konstigare i det här fallet. Vi har inget data som vi behöver förbereda och skicka över till vyn som
vyn ska presentera, utan det enda vi gör är helt enkelt, aha, är det som så att den här kontrollermetoden anropas, använd den här vyn då. Och nu är det namngivning, namngivning, namngivning här. Så i och med att vi är i home-controllen och vi är i den här kontrollmetoden som heter index, så finns det en vy som är knuten till den här, och då kallas ju den home index helt enkelt. Och det är inte konstigare än så att i katalogen views, där finns det i sin tur en katalog som heter home, som i sin tur innehåller en fil som heter index. Jag behöver inte specificera filändelsen EJS här på något sätt när man talar om vilken vy det är som ska väljas här, utan det känner ju vymotorn till att den ska bara titta efter filer som har filändelsen EJS. Så det som står på rad 23 här nu då, home/index, det är det som krävs för att peka ut just den här vyn som ska användas då i konstruktionen av det svaret som kommer att renderas över till klienten. Däremot om det är i post här nu då, så att användaren postar in någonting, ja då blir det ju lite skillnad, för då är vi ju lite intresserade, vad är det för något som användaren har postat in egentligen? För det datat vill vi ta och skicka över till vyn så att den kan presentera det här namnet och dagens namn och sådär. Men det här är ju ingenting sånt som vi vill överhuvudtaget syssla med, att bearbeta data ute i vyer, utan i våra kontrollmetoder där förbereder vi datat så långt som det bara går, så att vi ska behöva skriva så lite logik i våra vyer som det bara är möjligt. För ju mer vi lyckas skriva i våra kontrollmetoder och ju mindre kod vi lyckas skriva i våra vyer, desto enklare kommer det här bli att få ett önskvärt resultat. Det vill säga, vi slipper göra massa misstag. Hur ska man resonera där egentligen? För att det här att det står Wednesday eller Thursday eller Friday. Är det ett val man ska göra i kontrollen, tycker du? Eller är det ett val som handlar om vyn? Det vill säga att presentera data. Att vi kanske vill presentera det med år, månad, dag. Hur resonerar man då? Jag resonerar som så att då förbereder jag datat så långt som möjligt, så att jag formaterar datat precis som det är gjort här på rad 37. Där jag använder liksom ett paket här nu för att formatera dagens datum som jag får då med av new date. Och då är jag bara intresserad av att få dagens namn. Därav formateringssträngen i. För då får jag nämligen det. Och det får man ju titta i dokumentationen. Helt. Och det får man ju se i dokumentationen för det paketet i så fall. Date FNS eller vad det nu det heter. Som jag använder mig av där. Men oavsett hur det här datumet ska presenteras, så är det ingenting som jag lägger tid på att göra ute i vyn eller lägger kod på att göra ute i vyn. Utan allting färdigställs i metoden, kontrollmetoden som hanterar den här förfrågan som kommer in. Där man helt enkelt skapar ett objekt. I det här fallet har jag valt att kalla det ViewData. Och ni som har suttit och hållit på lite med ASP.NET MVC känner igen det här begreppet. Det är därifrån det är väl stulet i alla fall. Det heter andra i andra varumverk, men det är vydatat i alla fall som vi är intresserade av att skicka över här i form av ett objekt. Och skillnaden gentemot hur det här gjordes när det bara var en get-förfrågan som kom in, då spesade vi bara vyn, va? Men nu vill vi skicka med lite data också, utöver att tala om vilken vy det är. Så fortfarande så står det ju home index där, men så skickar vi med ett objekt som innehåller just view data som i sin tur refererar till ett objekt. Då är man ju färdig här med allting för att förbereda för saker och ting som ska hända i vyn då. Så när vi anropar render ifrån en kontrollmetod, då måste vi alltid peka ut vilken vy det är, såklart. Sen så står det oss fritt valt då
att skicka med ytterligare information i det som kallas då locals här. Den behöver inte skickas med som vi visade här på det här, i samband med GET-förfrågan, men i posterfrågan där vill vi skicka med lite data i det här fallet. Så går man in och tittar i den här vyn nu då, som är själva är egentligen en mall här nu då, som vymotorn använder eller template-motorn använder sig av. Så det här är ju inte komplett HTML, utan det här är bara den HTML:en som krävs för att göra vyn unik egentligen för den här URL:en som användaren efterfrågar. Så men det är ju inga konstigheter här inledningsvis i alla fall. Här hittar vi p-element, vi hittar ett formelement med en action satt punkt, slash, jätteviktigt. Och sen så vilken metod det ska vara i det här fallet post då. Och sen så är det ju bara de här olika input-elementen som finns här i form av text respektive submit. Och sen så kommer det lite lustigheter här. Egentligen. Mindre än procent står det här. If locals.viewdata och så klammerparentes. Det här nu hittar vi lite JavaScript mitt inne i vår HTML. Det är fortfarande som så att det som står och det som Johan markerar här nu då, det exekveras på servern. Det exekveras inte på klienten. Allt det här exekveras på servern. Den här if-satsen, den undersöker helt enkelt ifall locals har någon egenskap som heter viewdata. Och har den det, ja då ska den presentera ett välkomstmeddelande. Finns det ingen viewdata, ja då visas inte den här p-elementet som innehåller welcome och så vidare. Mm. Och klasser och så här, ja det ser ut som Tailwind eller något CSS-ramverk. Ja, det är ett CSS-ramverk som jag använder. Boy, vad fan heter det nu? Bara för det. Tappar jag bort namnet på vad det är för något jag använder i den här övningsuppgiften. Men det kommer vi nog se här rätt så snart, tänker jag. För vad jag tänker här är, vad vi ser här egentligen, men kommer vi till detta, men det här är ju bara, det är ju inte ett komplett HTML-dokument här. Kan man bara skicka ut ett liksom, skita i det här? I och för sig, webbläsaren lägger ju på det, eller hur funkar det? Hur funkar det här egentligen? Ja, man kan väl säga som så här, att det är just därför som vi har lagt in den här layout-paketet, för det är den som tar hand om allt det här som är lika. Och det som ska vara lika mellan alla vyer som renderas, det återfinns i vårt fall här nu i default.ajs. Och här hittar vi de här efterfrågade elementen som HTML, head och body och så vidare. Så här ser vi ju allting som alla vyer gemensamt ska ha. Så ponera nu att jag har 30-40 vyer. Varför ska alla de 30-40 vyerna innehålla den här informationen? Tänk om jag skulle vilja gå in och ändra på någonting. Då behöver jag gå in och ändra på 30-40 olika ställen. Så med hjälp av vår layout här nu då, så räcker det att jag går in och ändrar på ett enda ställe. Och sen så har jag uppdaterat en sak, Johan, jämfört med... Igen har jag gjort det. Ja. Så rad 10, den ska flyttas ner till efter rad 11. Och vad gör de här? Ska vi titta lite här bara och se? Vi kan ju gå igenom headen här, eller? Ja, visst. För det finns ju lite intressant här. UTF-8, vi talar om vilken teckenuppsättning vi vill ha med hjälp av en metatag. Vi sätter en viewport för att hantera, i det här fallet, vad har vi? Initial scale 1 för att... Ja, nu kan jag. Jag vet inte ens vad den gör om jag ska vara riktigt ärlig. Men det handlar väl om att få en viewport som är... Det är standardinställningar för webbläsare så som det ser ut nu när vi gör den här inspelningen i alla fall. Hur de rekommenderar vilken metainformation som man bör ha. Ja, men det där går ju att ställa om man vill ha mobil och så vidare, så går det ju att anpassa och använda den där viewporten för det. En title behöver ju ha, den här står bara Express Welcome i det här fallet. Mm.
Sen kommer det en spännande grej här. Och den här base URL, den känner vi ju igen. Du sa ju tidigare här att om vi minns tillbaka i server.js så satte vi base URL här, va? Res locals yep. Base URL till den base URLen, alltså slash som vi hade. Och den kan vi ju se här då att den återfinns här. Så kommer så, vi alltså... Så, då, när vi befinner oss inne i en EJS-fil, då behöver vi inte spesa det här med res.locals, utan locals, det har vi tillgång till här rakt upp och ner. Så därför kan vi bara skriva base URL här. Men det är ju tack vare att vi gjorde den här saken som vi gjorde där i server.js. Och det här handlar ju lite om hur webbläsaren tolkar filer. Ska vi se om jag minns det här rätt då. Men säg att vi hade my, att den här var satt istället för ett backslash bara var satt till my app så här till exempel. Då betyder det att när vi på klienten i våra public-filer, det vill säga till exempel lokala JavaScript-filer och sådär, väljer att inkludera någonting med punkt slash, så kommer den att utgå ifrån My App-katalogen och inte, nej fel, inte punkt slash, slash va? Att om vi går tillbaka till basen så kommer vi att utgå härifrån, så är det väl va? Ja. Mm. Så punkten ersätts med det värdet som base URL har, kan man ju säga. Mm. Vi behöver inte tänka på det speciellt mycket nu, men det blir lite aktuellt när vi kommer att drifta flera applikationer på samma subdomän här så småningom, det kan man väl säga. Ja. Och det är väl det som är bakgrunden till att det ser ut som det gör där på rad 10, när vi tar och läser in CSS, att det just står punkt, punkt, slash CSS där. Det här skulle inte alls fungera med hjälp av base URL där, om vi nu inte hade skrivit en punkt där. Nej. Och då ersätts det på det här sättet som du sa, med My App och sen CSS, så att då kan vi skilja på det på det sättet. Här ser vi också att du har länkat in då, och då är det Bootstrap du använder här. Och sen har du också länkat in en egen style sheet, och den där utgår då. Här behöver vi inte skriva public i det här fallet, utan nej, här vet public vi ju åt... mappas ju mot det, roten det på applikationen helt enkelt. Och det är den där som ser till att göra det, kort och gott. Japp. Sen det här är lite spännande. Jag faktiskt, får jag erkänna, det här har inte jag sett innan. Så det kanske är lite nytt. Det är gången som jag har stoppat in det här, Johan, också. Så det är inte så lustigt. Men det är ju inte alltid som det är som så att vi kanske, när det gäller en vy, har liksom den fullständiga CSS:en. Och vi vill kanske inte stoppa in den så att alla regler finns för alla vyer. Utan då vill man ju, när vi skapar en vy, att skapa och specificera speciella regler, kanske just för den vyn. Och då vill vi kanske till och med göra som så att vi överskuggar de sakerna som finns i styles.css. Det var därför jag bad dig flytta ner den här till efter. Ja. Mm. Den här körs efter. Så det innebär helt enkelt att när vi skapar våra vyer så kan vi göra tillägg till de CSS-reglerna som redan finns definierade egentligen här i default-layouten. Och detsamma kan vi göra med skripten också. Mm. Och det gör vi då till exempel i en av de här vyerna som vi tittar på. Då kan man stoppa in. Hur gör man det? Men det måste man göra med något speciellt direktiv då. Det var just den frågan jag inte ville ha. Nej, precis. Jag tror i huvudet. Nej, för det räcker ju inte att skriva en style eller något sånt här. Utan här behöver man ju använda... Man behöver specificera någonting där som jag inte kommer ihåg, som sagt. Ja. I huvudet just nu. Vi nöjer oss med att det är möjligt. Vill man exakt veta vad man gör, så tror jag säkert att det går jättebra att googla på define content. Så får man nog reda på hur man använder det där fullt ut också. Ja. Sen är det just så pass nytt för mig här, så att det sitter inte i ryggmärgen hur man hanterar det. Nej. Sen kommer vi till bodyn, det är inga konstigheter där. Vi har en div-tag som vi döpte container, det är väl inte helt ovanligt. Ja. Vi har längst ner här en skrivtag, inte för att vi tycker om att skriva på det sättet, men för att Bootstrap talar om att så här bör man hantera det. Och då följer vi egentligen bara instruktionerna på Bootstrap, för det har inte vi skrivit. Och sen misstänker jag att den där är lite intressant, bodyn där. Ja,
det är det ju definitivt. För just på den platsen här nu då, som själva index.ejs innehåll skjuts in när Express bearbetar den här vyn. Eller rättare sagt, själva template-motorn, vymotorn, bearbetar allting och slår samman all information, så att i slutändan så blir det bara ren HTML som skickas över till klienten. Precis. Och det står ju lite olika saker här också. Om vi bara tittar på vad det är för någonting som innehåller här nu. Som det här är ju alltså väldigt specifikt för den här vymotorn som vi använder oss av nu då, som heter EJS då. Här står samtidigt det inte helt. Sen är det inte helt ovanligt att man kan se detta även i andra vymotorer, ska vi väl säga. Ja, kommer jag inte ihåg vad den heter, men den första vymotorn som jag började jobba med, då var det mindre än procent också som jag jobbade med. Men innebörden av de här är i alla fall hur som helst att kod kan exekvera sig i samband med att den här template-motorn, vymotorn, bearbetar det här. Och nu behöver man ju inte lära sig något helt nytt vymotorspråk också. Det är väl det som är bakgrunden till att vi har kanske just valt EJS nu. Här kan vi skriva JavaScript precis som man är van vid. Jag menar, behöver man skriva en if-sats? Ja, men då skriver man en if-sats. Behöver man skriva en for-loop? Ja, men då skriver man en for-loop. Behöver inte lära sig någon ny syntax överhuvudtaget egentligen. Det enda man behöver lära sig, det är hur får man tag i datat egentligen. Det här är locals.viewdata, då undersöker man helt enkelt vad den egenskapen finns. Och är det som så att viewdata-egenskapen finns, ja, då skriver vi helt enkelt viewdata.name, viewdata.dayname, så får vi tag i de värdena som har skickats över till vyn. Så på de ställen där det står mindre än procent lika med, de kommer då att ersättas med det som de här egenskaperna returnerar. Mm. Så det är det som är egentligen hemligheten med de här sakerna. Med den här själva vyerna då, det är ju att det som är grönmarkerat, det kommer ersättas då med det som egenskapernas värden då, Ellen, som det är i det här exemplet, och Tuesday står det väl, va? Där. Ja. Mm. Och de här mindre än procent där, de har ju sin betydelse såklart, och det finns flera taggar som är kopplat till vymotorn, och de viktigaste är de som är listat där. Så ska vi bara skriva JavaScript rakt upp och ner i vår kod, vilket vi ska försöka undvika så mycket som möjligt. Det är okej, tycker jag, att skriva if-satser och for-loopar, men någon mer avancerad logik än så, det ska man inte behöva göra, för då har man inte förberett sitt data tillräckligt mycket i kontrollermetoden. Sen har vi den viktigaste av dem alla egentligen, det är mindre än procent är lika med. Och som vi ser här när man puttar ut namnet här och man puttar ut dagens namn, så är de just gjorda med hjälp av mindre än procent är lika med. Det här har en viss betydelse, minst sagt. Vi kan också jobba med mindre än procent minus, och det har ju en annan betydelse egentligen. Och som tur är så kan vi även dokumentera vår kod i vyer genom att använda mindre än procent hash. Och sen såklart så måste vi stänga alla de här taggarna också, så då finns det en avslutningstagg också. Mm. Skillnaden mellan att använda mindre än procent lika med och mindre än procent minus, det får vi nästan demonstrera, va, Johan? Mm-hmm. Spännande, ja, det kan vi göra. Det var jag inte beredd på, men jag förstår vad du är ute efter, tror jag. Då behöver vi dema den här applikationen, va? Nu ska jag bara spara här så och se så att vi är på rätt ställe. Då har vi ju den här och vi kan gå in på den, och så kan jag ju skriva då. Jag kan ju börja med Johan bara, så ser vi att det fungerar där. Jajamän, den fungerar. Men jag är ju alltid klurig. Jag vill ju inte heta Johan. Jag vill ju heta Script
Script. Nu är jag inte säker på att det här kommer att fungera faktiskt. Men ska vi kan väl se en sån här console log. Vi löser det. Du vill inte ha. Va? Naja, det blir väl bra. Du vill ha en alert. Men jag är nej, inte säker på att det vill jag inte. Nej. Oj, det här blir smått och struligt. Men vi kan se. Och då tänker jag så här. Haha! Nu kommer jag, om jag lyckas få ut testa lite här i min konsol i webbläsaren, då har jag lyckats hitta en litet säkerhetshål här. Men gick ju inte. Kom ju inte ut något i konsolen, inte. Men det står ju, så där heter exakt jag nu. Exakt, det du matar in. Mm. Ja. Ja, det var trist. Men ja, då tänker jag. Tack vare att, det är, då är det ju tack vare att man har hanterat det här på ett bra sätt. Använd alltid. Lika med ett tecknet. Vad händer om jag gör sådär då? Jag har sett ett minus istället på den här name. Ja, det är ju lätt hänt att göra det misstaget. Testar jag igen. Jag kopierar in det där. Ska vi se. Haha! Welcome, ingenting. This wonderful Friday. Och så ser vi att den här skripttaggen började exekveras. Och som attackerare är ju det här mumma, för nu har jag hittat något sätt här. Och just i det här fallet så är det här vad man kallar en reflection cross-site scripting attack. Det här är alltså inte en attack som, den drabbar just mig just nu. Men den är lite svår att få drabba någon annan användare här. Eftersom då måste användaren i sig skriva in så här. Men man vet ju inte. Tusan, jag kanske fått in det här namnet. Det här namnet kanske har sparat sin databas någonstans. Jag går vidare i applikationen. Och pang, så publiceras det här namnet på min profilsida. Någon annan besöker min profilsida. Och pang, så exekveras den här koden. Och så kan jag liksom därifrån börja rota vidare på andra klienters webbläsare då. Och det är ju det vi absolut vill undvika. Så det är livsfarligt att göra på det här sättet. På samma sätt som när vi är på klienten. Livsfarligt att använda in HTML om vi inte känner att vi har kontroll på den datan som vi skriver ut i webbläsaren. Så, man ska aldrig använda minus, utan lika med när det gäller att presentera data, oavsett var datat kommer ifrån, skulle jag vilja säga. Punkt, slut. Så det är den regeln man behöver komma ihåg egentligen. Men vi måste väl ändå kanske kommentera det där med att vi använder oss faktiskt av minus i några sammanhang. Men skillnaden mellan de här i alla fall hur som helst, det är alltså att... alla skripttaggar, alla mindre än tecken, alla större än tecken, de ersätts i samband med presentationen då. Men det är ju inte så lyckat om man gör det där, om man nu vill skicka ut det som man själv som utvecklare har skapat, i det här fallet en annan vy då. Då vill jag att all HTML som finns definierad av vyn ska renderas ut precis så som den vyn innehåller. För skulle det vara som så att Johan här istället för ett minustecken skrev dit ett lika med tecken ännu, då börjar det hända roliga saker i vår applikation, eller kanske snarare mindre roliga saker. Det borde funka att bara köra vidare. Ja, du behöver bara ladda om den. Ja, jag behöver bara ladda om sidan här. Ja, då gör vi en sån omladdning. Oj! För då får vi ut precis det som vyn innehåller. I form av en HTML-sträng som inte har blivit tolkad på något sätt av webbläsaren. Eftersom det här är just egentligen bara en sträng, inte en HTML-sträng, utan en sträng som innehåller HTML. Och ingenting annat. Tittar vi i vår container. Så i det här fallet, är det ju inte så bra att använda ett likhetstecken då när vi plockar in andra filer, andra mallar som vi själva har skapat som utvecklare. Då ska vi använda oss av ett minustecken. Men i alla andra fall skulle jag vilja säga använd likhetstecken. För då blir det HTML-kodat. Mm. Eller escape, ja. Mm-hmm.
Så det där var väl lite som har med det där att göra. Och hur får man det, allting det här att fungera nu då? Ja, det är ju det som vi kunde då hitta just i vår server.js. Och att vi använder oss då av den här layoutfilen som gör att vi kan skapa en layoutfil som innehåller all den HTML som alla våra vyer i vår applikation vill dela på. Man kan också skapa flera olika sådana här layoutfiler. Men vi nöjer oss med att ha en styck här som vi valt att kalla då, default. Och för att det här ska fungera så på det viset som det fungerar här, så är vi tvungen då att anropa just de här olika setmetoderna för olika saker som vi behöver konfigurera för vår vymotor eller template-motor. Själva ihopslagningen nu då av de olika datat för att producera det som till syvende och sist skickas över till klienten då. Det hämtas ju, initieras ju alltså ifrån vår homecontroller.js längst upp till vänster här, som i sin tur producerar då ett objekt som ViewData refererar till. Det där ViewData-objektet, det är det som vår index.ejs-fil jobbar med för att den ska kunna veta om den ska presentera det här välkomstmeddelandet som innehåller då namnet respektive dagens namn. Det i sin tur då plockas ju upp av vår default.ejs som definierar alla de här sakerna som har med doctype, HTML, head och body och så vidare att göra. Det där slås samman till ett färdigt resultat då, så att en sida renderas på servern och sen så skickas hela den här sidan över till klienten. Det är väl den resan som görs här. Och template engine här som det står i rutan här nu då, ja, jag slarvar väl lite där, eller slarvar och slarvar, det är väl så den benämns på engelska, men ofta så kallar man dem där view engine eller vymotor på svenska också dessutom. Mm. Med egentligen så här, den här lilla informationen vi ändå har fått och den här lilla exempelapplikationen vi har nu, så skulle man kunna bygga rätt stora system. Ja, alltså den här upplägget här, så finns det ingenting som vi behöver ändra på faktiskt. Om det är som så att vi är i behov av att skapa en applikation som är större. Och med större menar jag då att det finns flera URL:er så att säga, som eller flera resurser som användaren kan efterfråga då. Det enda vi behöver göra det är att lägga till fler routes, fler kontrollermetoder. Det är ingenting som kommer att påverka heller när vi kommer dit hen att vi kunna lägga dit en databas då med allt vad det innebär i form av modeller och så vidare. Utan det är samma principer fortfarande. Metoderna, kontrollmetoderna, de förbereder datat så långt som möjligt. Nu hade vi hårdkodat in en del saker som ska hända, mer eller mindre i alla fall. Vi fixade till något dagens namn och så liknande. Men det där kan lika gärna vara ett anrop till en databas som gör att vi hämtar datat där och slänger in i vårt ViewData-objekt. Men det är fortfarande en vy som ska presenteras. Det väljas ut och som ska presenteras. Och det är fortfarande till den här vyn som vi ska skicka över datat. Ingen skillnad. Mm. Oerhört skalbar den här arkitekturen. Mm. Absolut. Och jag tänker att vi kan väl lämna det där ungefär, va? Eller vad tror du? Mm. Vi kommer ju såklart att bygga vidare på det här. Titta på persistent data. Titta på inloggning och så vidare så småningom. Men som en första grundläggande applikation så kan väl det här vara gott nog. Jo ja, den här grunden som vi står på nu, den kommer vi att jobba vidare med och utveckla egentligen. Men principerna, det är den samma fortsättningsvis. Som jag upplever väl också, det finns ju flera orsaker till att vi har valt just den här arkitekturen. Det är väl det att även om man inte kommer att jobba med Express efter utbildningen utan kommer att sitta och jobba med andra ramverk, så kommer man att känna igen den här arkitekturen. För den här arkitekturen, den återfinns mer eller mindre i de flesta ramverk. Mm. Bra! Då tackar vi för genomgången och så ses vi i framtiden.
genomgångar helt enkelt. Hej på er! Hej!